dags att byta ut din cykelsadel. En ny sadel är en billig investering som gör cykelturen betydligt behagligare. Det du behöver är en skiftnyckel och en cykelsadel. Skruva loss sadeln. Sätt fast den nya sadeln i rätt höjd och dra åt muttern. Kontrollera att sadeln sitter fast ordentligt innan du börjar cykla.